Superlastbilen. Vilken underbar kväll och ingen är här för att se den. Åh, det verkar som jag får ändra mig. Titta, det är Tyler. Och han är utklädd. Vad gör du på Toms målarverkstad på julafton? Och varför är du klädd i Grinchen? Hoppas att du inte planerar att göra något dumt. Det är trots allt jul, Tyler. Okej. Men jag håller koll på dig. Åh, det verkar som att jultomten varit här. Åh, hej Matt. God jul. Vad gör du här? Åh, håller du koll på julklapparna tills det blir morgon? Det är väldigt snällt av dig. Du har rätt. Förra julen stal Tyler alla julklapparna och det blev total... Vänta, sa du Tyler? Vad var det? Okej, Matt. Vi tar en snabb titt. Sedan får vi komma tillbaka direkt. Vi är väldigt nära. Vad hittade du, Matt? Högtalare? Vad märkligt. Vem satte de där? Kära någon, det är Tyler. Det här blir tufft. Du kan inte lämna resten av presenterna, men vi måste stoppa Tyler. Kanonbra idé. Vi kallar på superlastbilen. Hej Carl. Det är aldrig för sent att hänga upp juldekorationer, inte sant? Bilköping behöver din hjälp. Grinchen, jag menar Tyler, stal julklapparna. Och vi vet inte var han är nu. Igen. Ja, jag vet. Vet du precis vad du ska göra? Då sätter vi igång. Oh, släden! Det är rätta takterna. Fantastiskt! Tyler har inte en chans! Okej, nu åker vi till parken, superlastbilen. Småbilarna, vad gör ni här? Ni borde sova, båda två. Åh, musiken tidigare väckte dem och de såg att julklapparna är borta. Det kommer att bli bra, småbilarna. Titta upp och se vem som kommer. Inte tomten, men nästan. Okej, det är dags att rädda julen. Var börjar vi? Bra idé, Matt. Superlastbilen kan flyga över staden och se var Tyler gömmer sig. Åh, vill ni följa med superlastbilen? Jag vet inte. Vad säger ni, killar? Okej, kom igen, småbilarna. Det är ju trots allt jul.
Okej, klart för avgång. Några spår efter Tyler och småbilarna. Du har rätt. Han kanske försöker lämna stan. Men alla vägarna är igensnöade, så det är omöjligt. Ja, lille Matt. Han kan lämna stan via floden. Vad synd att du inte förvandlade dig till en båt, superlastbilen. Nåja, vi tar oss mot floden. Han är här. Skynda er. Det är över, Tyler. Ge tillbaka julklapparna. Åh, sluta blinka så där. Det är irriterande. Uh-oh. Det här är illa. Vi måste stoppa honom innan han kör igenom tunneln. Annars har vi tappat bort honom totalt. Superlastbilen, småbilarna ber dig flyga lågt över Tyler, så nära som möjligt. Åh, jag förstår vad som ska hända. Snyggt gjort, lille Tom. Fantastiskt! Du bör nog försöka sköta dig nästa år, Tyler. Snyggt gjort allihopa. Vilken tur att ni var i närheten, småbilarna. God jul, killar. Vi ses snart. Hej, småbilarna. Det är verkligen snöigt i Bilköping idag. Jag tror att det är en snöstorm på ingång. Åh, jag förstår. Är ni på väg till jultomtens hus för att besöka honom? Oroa er inte. Det är inte långt kvar innan ni når toppen. Wow, det här är spännande. Jag undrar vad tomten kommer... Kära någon, tomten är inte hemma. Jag antar att du har rätt, lille Ben. Vi måste köra tillbaka ner för backen. Kära någon, småbilarna. Jag tror inte det är säkert för er att köra ner för backen själva. Det här är inte bra. Titta, där är Hector. Tack och lov att du är här. Vi behöver skjuta upp en nödsignal till superlastbilen. Kan du hjälpa till? Tack, Hector. Jösses, Carl, är du galen? Du kan inte ploga snö i det här vädret. Småbilarna behöver din hjälp. De sitter fast på kullen nära jultomtens hus och kan inte ta sig ner. Okej, nu sätter vi igång. Mot grottan!
Vilken förvandling gör att du kan hjälpa småbilan ur snöstormen så snabbt som möjligt? Det är en kanonbra idé, Carl. Behöver vi något mer superlastbilen? Kanonbra idé superlastbilen. Vi behöver något att bära småbilarna med. Okej superlastbilen. Är du klar så vi kan rädda småbilarna? Nu åker vi upp för den där backen och räddar småbilarna. Oroa er inte småbilarna. Superlastbilen är här för att rädda er ur stormen. Men först behöver ni köra upp på slätet så att superlastbilen kan ta med er ner för backen. Snyggt jobbat småbilarna. Okej superlastbilen, det är dags att prova de här skidorna. Oroa er inte småbilarna. Superlastbilen är en jättebra skidåkare. Men se upp för de där träden. Det var nära ögat. Okej superlastbilen. Det är en massa snö på väg in. Kan du ta dig igenom? Wow. Håll i er ordentligt småbilarna. Vi är nästan framme. Okej småbilarna, blunda. Det kommer att spruta en massa snö när vi stannar. Wow, superlastbilen. Det där var helt galet. Bra gjort, småbilarna. Ni var väldigt modiga. Speciellt du, lille Francis. Nästa gång ni ska besöka jultomten kanske ni ska vänta tills snöstormen är över. Vi ses nästa gång allihopa. Och se till att ha det lugnt i snön. Superlastbilen! Hej småbilarna, hur är det med er den här underbara sommardagen? Väntar ni på att Carrie ska komma med glass? Det är ett bra sätt att kyla ner sig på. Men vad är hon? Vet ni inte? Lille Tom, kan du fråga din pappa? Han vet verkligen vad som är på gång i Bilköping. Okej, resten av er kan väl vänta här? Hej Tom, hej Carrie. Ni ser inte ut att må så bra. Jösses, är du sjuk så att du inte kan leverera glass till småbilarna? Vänta lite lille Tom. Det var illa Carrie. Jag undrar vem som kan hjälpa oss istället. Du lille Tom, vad ska du? Thank you.
Vilken bra idé. Vi kallar på superlastbilen. Varför sa du inte det tidigare? Carl, nu är det slut på vilan. Någon i Bilköping behöver dig. Vilket fordon kan hjälpa Carrie att leverera glass superlastbilen? Ah, en glassbil! Bra tänkt, Carl. Kom igen, superlastbilen. Det är dags att chilla ner invånarna i Bilköping. Superlastbilen, spela glasstrudelutten så att alla vet att vi är här. Ethan, först i kö som alltid. Nu åker vi till lekplatsen så att småbilarna får sina efterlängtade glassar. Hej allihopa! Hej lille Tom! Vad bra att du kom tillbaka i tid för att få glass! Gissa vem som är här! Det är superlastbilen! Och han har med sig så mycket glass ni kan äta! Mm, det ser verkligen gott ut! Titta, där är Carrie också. Känner du dig bättre nu, Carrie? Men visst är det väldigt, väldigt varmt. Du kanske vill ha en riktigt kall glass. Kom igen, Carrie. Ta en. Superlastbilen, Carrie vill tacka dig för att du hjälpte henne att leverera glassen. Hon undrar om inte du vill ha en du också. Tack för att du räddade dagens superlastbilen. Hej då allihopa! Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej på er! Stänger ni butiken för idag? Åh, ni ska bara låsa in pengarna först. Oh, vad är det som är fel? Har du blivit inlåst? Vad ska vi göra? Bra idé. Kalla på superlastbilen. What?
Titta Carl, det är dina fyrverkerier. Det är bäst att du skyndar dig. Någon behöver superlastbilen. Vilken av de här kan ta sig in i valvet? Jag förstår inte. Du ser likadan ut. Oh, vad är det där? Fantastiskt! Du är så liten, superlastbilen. Du kommer att komma in i valvet utan problem. Är du klar? Bra, då kör vi! Häng igen! Superlastbilen är här för att rädda dagen. Titta där nere! Han är en minilastbil! Nu sätter vi igång! Carrie, har du försökt att skicka ut nyckeln genom gallret? Vi försöker med det först. Superlastbilen, får du plats? Perfekt! Ge honom nycklarna, Carrie. Då kan Jeremy låsa upp dörren. Wow! Det där är fantastiskt! Hör du, vad ska du, Carrie? Oh, vilket fint sätt att säga tack på. Med din storlek kommer den att hålla dig mätt i veckor. Hej då, mina vänner. Vi ses snart. Hej Flavi, vad är det som är fel? Är du på väg för att hämta färg eftersom Tom börjar få slut på det? Varför behöver du färg? För att måla Halloween-pumporna till Bilköpings Halloween-festival. Så all färg ska användas för att dekorera besökarna på festivalen. Det är dåliga nyheter för festivalen. Du måste göra färg till pumporna. Vi kallar på superlastbilen för att få hjälp. Thank you.
Carl? Flavie börjar få slut på färg till pumporna på Halloweenfestivalen. Vi behöver verkligen din hjälp. Vilket fordon ska du förvandla dig till? En målartankbil. Det är kanon! Perfekt, superlastbilen! Du är redo att hjälpa Flavie! Nu kör vi! Här är superlastbilen, Flavie. Han är en målartankbil. Nu ordnar vi med färg till pumporna, superlastbilen. Kanon, superlastbilen. Titta på all färg. Har du penslat till all färg? Flavie, ska vi ha pumporna på ditt flak? Superlastbilen, har du något förslag på hur vi ska måla pumporna? En svart katt på pumpan. Fantastiskt! Jag tror att de också vill måla. Alla har roligt. Tack, superlastbilen. Vill du också bli målad, lilla Pickel? Du är en pumpa, lilla Pickel. Tack igen, superlastbilen. Hej då, allihopa. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej, Matt. Vilken perfekt kväll för att titta på stjärnorna. Wow! I rymden ser solen till och med ljusare ut än här på jorden. Så han har på sig solglasögon för att skydda ögonen. Var är Rocky? Det är ett UFO med utomjordingar i. Rocky måste ha blivit rädd och flugit iväg. Där är han! Han har nästan slut på bränsle. Han kommer att sväva i rymden för evigt. Kanonbra idé, Matt. Det här verkar vara ett jobb för superlastbilen.
Du, Carl. Rocky blev skrämd av utomjordingar, har slut på bränsle och är på väg att sväva vilse i rymden för evig tid. Jag antar att det bara är en sak som kan fånga en raket, och det är en annan raket. Wow, du är en superraket! Fem, fyra, tre, två, ett, uppskjutning! Kom igen, superlastbilen! Fortsätt att leta, superlastbilen! Där är utomjordingarna som Rocky blev rädd för. Ta det försiktigt, superlastbilen! Så, de försökte bara hjälpa Rocky, men han var för rädd för att lyssna. Han flyger mot asteroidbältet. Om Rocky hamnar där kommer han att bli slagen i bitar. Ge inte upp, superlastbilen. Åh nej, vi har inte mycket tid kvar. Du har honom. Vilken bra idé att ge honom lite av ditt bränsle. Nu kommer han att kunna flyga tillbaka till jorden med dig. Kom igen, Rocky. Resten är upp till dig. Dags att åka hem. Såg du allt genom teleskopet, Matt? Aha. Är de nästan här? Aha. Du har rätt, Matt. Till och med någon som är lika erfaren som Rocky borde ta med sig rätt saker när de åker iväg. Vilken tur att superlastbilen kunde rädda honom. Hej då, allihopa!